Okej, ja. Peter Olsson heter jag som sagt. Ska presentera Points for BIM, som är ett nytt ny alternativ metod för att konvertera punktmoln till en BIM-fil eller BIM-modell. Här försökte jag göra en lite pedagogisk bild. Jag vet inte hur bra ni ser. Men det här är egentligen så en punktmålsskannare kan fungera idag. Att du tar ett foto eller en digital bild. Samtidigt så mäter man. Då med laser exakt en XYZ-punkt. Och sen kombinerar man den informationen. Så att man får både en färg pixel och en XYZ i samma punkt så att säga. Och sen när man då gjort den här rundskanningen och kombinerat bilden så kan man i det här Points for BIM veckla ut den här bilden så att den blir tvådimensionell, lite avlång bild av rummet. Och då ser det ut så här i programvaran. Längst ner till vänster här så ser ni de olika stationsplaceringarna där man har skannat i det här huset då. Och till höger så dyker det upp en bild när man aktiverar en av de här skanningarna. Och jag tänkte visa er hur det här fungerar live. Få igång det tekniska. Det här blir ju extremt liten CAD-ruta här. Nu är det två program som ska rymmas samtidigt. Till vänster har vi då den här mjukvaran som heter Points for BIM. Och till höger har vi en minimerad version av Archicad. Om jag väljer nu bland de här olika punktmolnen så ser jag någonting som ser ut som ett fotografi då, men som är en utplattad version av den här svängda bilden med XYZ-information i varje pixel här då. Så att bara för att visa hur det fungerar så ska jag börja med att välja ett XY-plan. Välja riktningen, XY-riktning, och sen väljer jag en punkt på ytan här som bestämmer var marken är någonstans. Och i Archicad nu så växlar jag till 3D-läget för att se vad jag jobbar med. Och nu ska jag försöka rita de här väggarna nu då. Så att jag väljer en skanning som ser en större del av väggen. Och så tar jag en polywall här. Och så sätter jag igång och ritar. Jag väljer först hur hög väggen får lov att bli. Och då väljer jag taket som referens här. Jag klickar mig helt enkelt runt. Tar två punkter på varje vägg som representerar en riktning då för varje väggsegment. Så att det är precis som att jobba i Flexjet för Architects, fast det här är inte live då, om man säger så. Klickar jag start på den här väggen som har ett skrivbord på sig och så tittar vi bland de andra skansen om jag kan hitta det skrivbordet. Är det jag här? Då slutar den väggen här. Fortsätter jag. Och sen när jag tycker att jag har gjort tillräckligt många väggar så avslutar jag kommandot med den här. Och så får jag upp väggarna i Archicad så här då. Om jag vill bestämma tjockleken på en vägg. Ska vi se för att orientera mig. Så bara tar och ritar in ett fönster i. Med hjälp av den här tvåpunktsmetoden. Och här kommer jag till det här, den här skillnaden med att jobba i Points for BIM och att göra det här i verkligheten. Om jag står på plats i det här huset nu och pekar med min flexjet, då kan jag gå in och titta och veta exakt var min laser hamnar. Beroende på hur tätt punktmål jag har skannat här så är det inte säkert att jag har fått en lasermätning exakt i hörnet här. Vilket innebär att den här punkten då som jag mäter in kanske inte hamnar precis på millimetern på samma sätt som jag hade gjort det på plats då. Så kommer det här fönstret upp i väggen där. Jag tänkte bara visa
det här med att man kan styra eller kontrollera tjockleken på väggar och så här. Det är, de här vid skanningar även utanför huset. Så att om jag har väljer väggverktyget och aktiverar en vägg här, så kan jag justera tjockleken genom att gå utanför huset och så klicka på så. Och så kan vi kontrollera hur tjock den väggen var. Var den 350 mm tjock? Metodiken är, det är inte mer avancerat än att man tar det verktyget man vill ha. Och så väljer man hur till exempel här då, hur om jag tar en balk och vill kolla hur hög den är, så väljer jag ett övre läge som är taket. Nu behöver jag en tjocklek också och då behöver jag mäta på båda sidorna av balken. Jag tar och kontrollerar det måttet genom att ta mätstickan. Det är ju som M i Archicad. Och så väljer jag ena sidan där och så går jag till den andra skanningen där jag kan se på baksidan här och klicka. Och så kan jag se att den är 177 mm tjock, den här balken. Så sätter jag den till 177. Och sen kan jag mäta. Och så får jag upp den i Archicad. Jag hoppas att det ger en liten insikt i hur snabbt man kan få ett punktmål och bli en BIM-modell i Archicad. Så det var det lilla jag hade att säga. Tack så mycket.